Hallå allihopa, jag tänkte köra lite Street Fighter här och kolla hur det tas emot. Street Fighter, Super Street Fighter 4 på nätet. Jag är ingen bra spelare direkt, men jag tycker det här är väldigt, väldigt roligt. Så förhoppningsvis så hejar ni på mig. Vi får se hur det här går. Liksom. Jag förväntar mig ingenting, men... det är i alla fall ett... Street Fighter har funnits ungefär 20 år nu. Och... Super Street Fighter 4 Arcade Edition kanske kommer någon gång framöver här till sommaren eller våren, jag vet inte. Men det är i alla fall ett spel som har funnits länge och det kommer fortsätta komma nya versioner av det. Och det är definitivt någonting för er som inte har testat innan då, men om ni gillar här en mot en grejen och ni är tävlingsmänniskor, då är Street Fighter en väldigt, väldigt bra grej och... eller ett bra spel, ett roligt spel. Okej, det blir en mirror match här. Så jag kör med Ryu då och... eller Ryu, som jag kallar honom. Och det är för att... jag googlade lättaste gubben att spela. Och då var det någon som skrev Ryu då. Och jag kan inte hålla med om det. Jag tycker han är ganska svårspelad, men... han är den vanligaste gubben, tror jag. Den långsamma, ja. Wow! Aj. Åker dit. Fan också, jag skulle ha gjort en lätt jävla taktsats där. Nej, så missade jag. Ja, så nu. Som ni ser här så är jag inte den bästa spelaren i världen direkt. Och jag är ganska shaky. Jag har inga rutiner att hänga med, vet du det. Förlita mig på eller någonting. Jag missar inget också. Shit. Men... tar mig ur hörnet där. Oh, vad fan, jag höll ju bakåt. Hur kan han... Det var en... oh, nej. Lätt, det var en hård touch. Nu ska vi se här. Eller vad det är. Nej, men! Seriöst. Och så tåntar han också. Han bara, då måste han losa. Liten skitunge. Står där och tåntar. Jajamän, han är dummare än tåget den här killen. Och så åker jag in i hörnet igen. Oh, vilken passande avslutning. Okej, okay, det får bli min live commentary i det här. En liten skitunge som tror att han kan tånta. Oh, vad glad jag blev. Jag är så glad just nu. Ja, det är väldigt kul med Street Fighter.
Ha det gött.